Hej. Vi får nog se trommemästaren på Gardi 39. Ladies and gentlemen. Får vi se vad som sker. Håll pusten, håll andan. Håll andan, folkens. Nej. Det var spännande här. Här kunde vi varit inne och det här går inte, nej. Vem är som bor här nu? Vem bor här nu? Vem är som bor här? Han snackar ju. Han bor här nu, ja, sån ja. Han bor här, ja. Åh fan, vad sen? Oj, oj. Det är en fantastiskt fin utställning du har här. Vem har gjort det tältet här? Det är jag och min man, eller vad säger jag. Ja. Och tjejerna här på utställningen. Fantastiskt det här. Vem har gjort det här? Vem har gjort det här igen? Bland annat jag. Ja, det är, vad, vilken inspiration har du fått den idén från? Från naturen. Ja, naturen. Ja, men har du sett något sånt förr kanske? Det du har gjort. Vi har gjort den och så är det gärd som man målar bilder av här. Och, ja, det är helt fantastiskt det här. Det här går till världshistorien. Det är jag och Lisa som har byggt. Det här går till världshistorien, bara så du vet det. Ja, jag menar allvarligt. Vad är det här för någonting som ligger här nu? Det är det här saker från Peru. Är det? Ja, okej. Okay. Här är som viola. Okej. Okay. Ta det igen. Peru, ja. Inka-traditionen, en del rituella redskap och så. Ja, ja. Där, så får filmer i skåpet där så ja. Finns det lite. Ja, okej. Okay. Oj, oj. Det är för Peru allt det här. Peru, ja, allt. En del av det. Den är det som masken, var kommer den ifrån tror du? Den är, masken är från Peru. Oj, det var fint, dubbel ansikte. Där har du ormen och kondoren och önen. Vart är, och vart är den någonstans? Ormen. Ja, ja, där nere, sån ja. Och sån. Så har du jaguaren och högst upp har du önen. Ja, där har vi den, sån ja. Vad är det som är fönstret här då? Det är något speciellt. Det är drömfångare. Drömfångare. Jag har tre sådana årsängar. Jag drömmer som fan. Det stämmer. Den du har i hånden, vad är det för någonting egentligen? Shamansk trumma. Du har... Det
samma då? Ja. Fint. Vad länge har du på med det här, Katrin? Hur lång tid? Jag har hållit på med shamanism i 20 år. Du har 20 år? Nej, det har 5 år i alla fall. Ja, kanske kan bli. Fem, ja, 5 år. Sälj på ögonen. Sälj på ögonen. Mm. Håller du på med shamanism? Det är en jämn. Intresserad av naturen och... Jag har hållit på hela livet på mitt sätt då. Ja, precis. Ja, det är bara naturen att gå på. Det är det som bestämmer nästan det mesta, vet du. Precis, ska vi se. Du är klok. Nej, klok. Jag är inte klok, men jag har lite erfaring bara. Det här var en fin idé du har gjort den. Den sittplatsen, vad ska jag föreställa? Ja, det är sittplatsen och så ligger det lite informationsbroschyrer där om det samiska folket. Ja, det är ja. Ja, just det. Eller i Norden ska jag säga. Mm. De hade samekonferens i Karlsjok för några dagar sedan. Såg du den? Nej, den missade jag. Ja, det var jubileum, 25 års jubileum var det. Mm. För kong Olav var sist gång där. Och inviga. Kong Olav var inviga där sist gång. Mm. I Karlsjok. Jag såg det på 2 dagar sedan. Ska vi se. Vem har gjort det här tavlen nu? Det var Lärning Bonnell gjort. Det är de fantastiska. Ja, det är fantastiskt. Är det till salu, eller bara? Jag tror inte det. Jag tror att hon vill ha dem för sitt privata. Ja, sån ja. Ingenting som är till salu här alltså? Jo då, några bilder in emellan är efter salu. Ja, men. Böcker och vykort. Är det du som har gjort den, Katrin? Vem har gjort det här då? Jan Adolfsson har gjort dem. Ja, okej. Okay. Karla Bergensson har gjort dem det. Ja, fint. Det var den som står på tavlan, står på staff, har man gjort den? Karla Bergensson. Mm. Vad är det här för nytt som ligger här? En stor fjärr, var kommer den här från? Mm. Det var fin. Nordamerika där, tänker jag. Kan man skriva med den? Mm. Nej då, det är en sån ceremonifjärr. Ja, men du kan nästan skriva med den. Skriva från brev. Mm. Kör man grej. Det är en liten finhjul där uppe. Ja, okej. Okay. Ska det vara eld på det här, normalt sett? Ja. Sitter en våren sån i ring då? Vi sitter och samlas i ringen runt elden. Håller elden brinnande och levande. Ja. Ja, visdomen. Gammal kunskap. Ja, just det. Ja. Därför då tack bägge två tjejer. Och, var det på lördag du sa? På lördag. Klockan 16. Där kommer vi alltså. Ja, välkommen tillbaka. Tack.